Hej allihopa! Jag sitter här med Pontus Persson, samhällsdebattör som är populär på Twitter och han har även YouTube-kanal. Välkommen! Tack så mycket! SVT gjorde nyligen ett ganska kritiskt reportage mot Försvarsmakten där man beskriver våld, orättvisa bestraffningar och kränkningskultur. Det talas om skavsår, kränkande kommentarer, mobbning och maktmissbruk. En anonym rekryt vittnar om hur ett av befälen slog med en pinne bak på deras hjälmar under en övning på en skjutbana för att påminna soldaterna om att hålla huvudet lågt. Han säger, citat, "De hade hjälm på sig så det gjorde inte ont, men det är så onödigt." Slutcitat. En annan vittnar om att han spydde 2 gånger av ångest under sin tid på jägarutbildningen och han grät när han åkte tillbaka till förläggningen efter en permission. Du kan ju berätta om din erfarenhet inom försvaret och vad du har för syn på det här vinklingen som statsmedia har tagit. Känner du igen dig i det här? Alltså jag känner igen mig att det är misär och att du har ångest och att du blir kallade hemska saker. Ja, det känner jag igen mig. Alltså, jag gjorde värnplikten 2008 på I-19 som spaningssoldat och sen var jag anställd i 1,5-2 år efter det som spaningssoldat. Eller 1 år ungefär. Och sen ett halvår här i Umeå också. Men alltså vadå? Ångest över att du spyr för att du har ångest när du kommer tillbaka från en permission. Alltså, ja, vem hade inte ångest? Alltså, första 3 månaderna under min värnplikt, jag har minnesluckor. Jag kommer inte ihåg mycket. Jag kunde ju komma hem på en permission på en helg, vakna mitt i natten och typ göra vakt. Alltså, i sömnen. Wow, är det så? Det är inget ovanligt. Det där händer ju alla som gör någon fysiskt krävande tjänst. Jägartjänst, spaningstjänst, röjdykare eller vad som helst som är fysiskt krävande. Och det är inte bara fysiskt krävande, det är psykiskt också. Och ja, så nej, vinklingen är ju ganska bizarr. Det är ju uppenbarligen någon journalist som har suttit bakom en skrivbord hela livet och bara får höra, åh nej, de blir kallade hemska saker. Usch, vad hemskt. Jag såg att en person gjorde en intressant poäng att eftersom värnplikten infördes igen för några år sedan så kan ju det här helt enkelt vara personer som bara inte hade passat där oavsett. Så att SVT återigen ger för stor röst till en kränkt minoritet. Vad tänker du om det? Jo, men så är det ju. Jag har ju pratat med men min farsa är ju före detta officerare. Han var ju liksom i armén i 35 år. Alltså han ringde ju mig och var fly förbannad över det här. Alltså riktigt förbannad. Och jag har ju pratat med andra som fortfarande är kvar och de undrar liksom vad fan håller K3 på med? Men sen har de insett att det här är ju bara SVT som vinklar det här. Om det var igår eller idag, nej igår var det, så släppte ju några värnpliktiga, jag tror det var något råd eller om det var bara allmän värnpliktiga på K3 där de här kränkningarna skedde. De hade ju skrivit ett brev till arméchefen om det här. Och de skrev ju det att vi känner ju inte igen oss alls i det här. Det här är ju bara påhittat. Våra befäl är bra, de är hårda men rättvisa. Det är inte så att de gör det bara för att de är onda och njuter av det. Och att det inte är en kultur i det här, utan det är bara om det har hänt någonting, alltså någon som har blivit misshandlad, på riktigt misshandlad, alltså då är det bara enstaka företeelser. Men grejen är att när du blandar ihop verbala kränkningar med påstådd misshandel, du vet, då slutar jag lyssna. Alltså om du inte klarar av att bli kallad luder eller skitstövel eller jättebebis när du ska vara jägarsoldat. Alltså, ja men då ska du inte vara jägarsoldat. Det här är alltså begrepp du har fått ta under din utbildning. Ja, jag blev kallad jättebebis en gång för att jag släpade mina fötter och så fick jag spark på kängorna. Och jag menar, slagit med en pinne på huvudet. Jag såg i min pluton fick ju en smäll på huvudet med en pinne när han hade hjälm på sig för att han kastade en handgranat utan att ta bort tumsäkringen på handgranaten. Och då betyder det att officeraren får gå ut och oskadliggöra handgranaten med så här, skyddsdräkt och allting. Och det är ju, han vill ju hem till sin familj. Och då för att se till att soldaten inte gör om det, så då slår han till han lite på huvudet med en pinne. Mot en hjälm som ska tåla sekundärsplitter liksom. Så att... Jag tänker att om man kollar på Israels militär eller USAs militär eller rysk militär, helt enkelt effektiv militär, är det otänkbart att någon där skulle klaga på fulla ord eller skavsår. För den praktiska verkligheten av krig är ju mycket brutalare än något
de här befälen sägs göra? Är det inte lite poängen att härda folk inför att behöva döda liksom? Man kan ju tycka det. Speciellt om det är, alltså vi pratar om, återigen, det är jägarsoldater. Det här ska vara liksom gräddan. Alltså det här ska vara gräddhyllan av svenska soldater. Och jag menar, vem fick inte skavsår när de gick? Alltså jag blev ju avtagen av en övning för att vi gick en 12 mils marsch och alltså läkaren tog av mig från övningen efter 10 mil för jag hade sådana skavsår så att det blev risk att få, alltså jag fick käka antibiotika efteråt. Oh, wow. Så jag fick göra om den där 12 mils marschen sen igen för att jag inte klarar av den med mina skavsår. Ja, det är brutalt. Jo. Det här med skavsår känner jag igen med för mina vänner som har gått lumpen pratar ju alltid om det och det förekommer ju överallt verkligen. Det är oundvikligt när man går så långt. Och jag menar, det är ingen som säger att soldater ska bli misshandlade till döds eller att de ska ta livet av sig typ som i rysk värnplikt, alltså i Ryssland. Det är ingen målbild. Men det är inte heller en målbild att vi ska ha lättkränkta jägarsoldater som inte klarar av en pinne på sin hjälm. Bara för att de ska lära sig att hålla huvudet nere. Eller att ett befäl kallar dem för de fula saker. Alltså, det är ingen målbild vi ska ha. Så på sätt och vis kan man säga att svensk media och feminismen går Rysslands ärenden genom att försvaga vårt försvar? Ja, jag tänkte också, det är faktiskt en bra poäng. Jag tänkte faktiskt på det lite tidigare också. Jag tänkte på, kommer du ihåg SVT, den här snubben som hade den här Facebookgruppen om svensk sjukvård, hur han blev svartmålad och han var alarmist och liksom svartmålade svensk sjukvård trots att det var SVT han länkade till i princip. Det här är lite samma sak. Jag menar, inte SVT lite alarmistiska nu genom att lyfta fram de här snöflingorna, brist på bättre ord. Man kan ju tycka att jag raljerar och hånar dem, men alltså jag tycker att det här ska man håna. Alltså det är ingen rättighet att inte bli kränkt som värnpliktig. Alltså värnpliktig, ordet innefattar ju tvång. Jag menar, det är inte mysigt att tvingas göra någonting. Du gör det ju inte, alltså det är inget jävla sommarkollo. En del av psykologin inom militären med att skrika på soldaterna så sägs ju vara att liksom härda dem inför den konstanta stressen av att befinna sig i en stridssituation. Och på något sätt uppfostra dem till att lyda enklare, för man har ju inte tid att tänka och bli kränkt eller klaga över någonting i en sån stridssituation. Jag funderar lite på, det klagas mycket över homofobi och liksom den sortens sexistiska kränkningar här. De begreppen kan ju innebära lite vad som helst i dagens samhälle, har jag märkt. Så kan man säga att det här knyter an till ett större problem gällande feminisering i allmänhet av samhället? Det kan jag nog, men det ska jag nog säga. Jag menar, man kan ju koppla det till mycket, men alltså liksom, jag trodde ju liksom Försvarsmakten skulle vara den här sista bastionen mot lättkränktheten och feminiseringen av samhället, men uppenbarligen inte när liksom till och med jägarsoldater reagerar så här på hårda ord. Men sen, jag menar, det finns ju på varje regemente finns ju någon sån här, kommer jag inte ihåg exakta ordet, men det är en sån här inte gender officer, men det är ett sån här typ jämställd, alltså någon sån här genusexpert. Ja, men typ någon sån här högutbildad tjomme som, alltså jag är polare som har varit i Afghanistan som har varit ute i strid med talibaner och så har de tagit krigsbyten från talibaner och de är nedblodade liksom, och så hänger de upp det på sitt logement, tälten i Afghanistan och bor i barackerna. Och då har det kommit någon sån här officer, plockat ner dem där för att det har ju varit det kan ju anses som kränkande. Det är hemskt. Du vet, krig är inte hemskt, det är ju för hemskt, så då får man ju inte visa det. Alltså det ska bara hållas undan. Alltså du vet, det är så bisarrt, du vet. Men men det här kan ju kopplas till mycket annat. Jag menar, men vadå? Feminister pratar mycket om att Sverige är ett förtryckande patriarkat och kvinnor och jada förtrycks. Män förtrycker kvinnor. Jag menar, är det ett förtryckande patriarkat om poliser i Sverige står och delar ut kaffe och bullar, saft och bullar till kriminella? Vilket de faktiskt har gjort. Flertalet gånger. De bjuder in bilbrännare till pizza och samtal och fika. Låter det som ett förtryckande patriarkat eller en feminiserad statsapparat? Jag tycker det låter som det senare. Även med debattklimatet överlag märker jag att vi
Vi är väldigt överkänsliga här i Sverige på många sätt. Det handlar inte bara om mesiga straff. Det handlar också om vad man får och inte får säga. Så det är med viss skepsis jag läser de här vittnesmålen om kränkande kommentarer. För jag har ju märkt att det kan krävas väldigt lite för att man ska dra till med en stämpel där. Jag menar, reaktionerna jag fick när jag skrev om det här, att vem mådde, för rubriken var väl ungefär, ja, folk mådde dåligt under värnplikten. Så bara, jaha, vem mådde, alltså 99,9% som gjorde värnplikten mådde dåligt. Alltså vem gör inte det? Och då säger folk bara, fast det är en modern armé, ska man inte, det här är ingenting man ska sträva efter. Så bara, nej, så kan du ju resonera, men dagen det blir krig så ska du ju ge fan på att fienden inte bryr sig om hårda ord eller vart de sätter kulan. Alltså, titta på kriget nu senast mot Azerbajdzjan och alltså kriget mellan Azerbajdzjan och Armenien. Alltså där får man ju liksom se krigets konsekvenser. Alltså det är ond bråd död. Och jag menar, då tycker jag det är konstigt att fokusera på vad du blir kallad. Ja, då kanske du inte ska göra vapentjänst. Då kanske du ska, jag vet inte, sitta och prata känslor i någon circle jerk-grupp eller någonting. Jag vet inte. På så sätt undrar man om det verkligen var så klokt att återinföra värnplikten igen. För det blir lite att they're not sending their best, kanske, samhället. Alltså jag tror ju att vi behöver värnplikt och yrkesförsvar. Alltså värnplikt är ju ett bra sätt att få in folk från alla sociala klasser in i militära. Sen säger jag inte att militära ska vara en uppfostringsanstalt. Det tror jag inte heller på. Det får föräldrar hålla på med. Men jag tror att värnplikt ska man ha som en bra bas. Men vi behöver även ett yrkesförsvar. Som, jag menar, gör någon värnplikten, gillar det, då kan man bli anställd som jag gjorde. Sen slutade jag för att lönen är piss. Så att, men det här hör till någonting större än feminisering av samhället. Alltså, du kan koppla det här till kriminella som sitter i domstolen och liksom kalla domaren för hora eller se åt anhöriga till offren och liksom knulla dem eller vad som helst. Och det värsta som händer är att de får typ dagsböter. Och så sen säger någon åklagare, och det här är faktiskt sant, säger de bara, fast han måste ju få liksom yttra sig och vad han tycker och tänker. Han är frustrerad för han har suttit häktad så länge. Typ. Alltså, du vet, det där är inget så här toxiskt manligt patriarkat. Det där är feminisering som hatar gränser. Det där är batikhäxor utan gränser. Varje myndighet har en soc-kärring-perspektiv, verkar det som. Ja. Så nej, det känns inte som att man förbereder och stärker samhället för krig här i bredare mening. Det känns som att jag lyfte exempelvis när MSB skickar ut och när kriget kommer för något år sedan. Ja, just det. Så varnar de för liksom att utländska krafter kan vilja påverka infrastrukturen och tilliten till samhället negativt. Och så kollar jag på vad Socialdemokraterna har gjort de senaste 20 åren och tänker att vänta lite nu, det här låter som projicering. Så att föra den sortens politik de har fört är inget bra sätt att förbereda för en kris, kan man tycka, med välfärdskris och poliskris och våldtäktskris och allt möjligt. Hur många landsting eller regioner är det liksom inte som har lagt ner sitt beredskapslager? Men vi har inget elnät längre som skulle kunna klara en kris. Vi liksom förlitar oss i princip på oljekraftverk i södra Sverige och smutsig polsk el. Men nu kommer Polen rädda oss, för de kommer hålla på att bygga kärnkraftverk nu. Så de kommer rädda oss. Det är bra. Ja, tack och lov. Ja, tack och lov. Tack för att du besökte min kanal, och det var intressant att få höra från en riktig soldat om vad han tycker om SVT. Ja, tack så mycket. Vad kul. Tack.